Nej, men tjena! Vad är jag som är Svedak? Nu är den här gamla skitlägenheten igen. Oj, min röst hörs ju. Varför är jag så förvånad? Jo, för att jag är förkyld och smått febrig. Och min röst försvann rent av helt från stund sedan. Och så tänkte jag, nej, vad fan, jag behöver få ut ett avsnitt. Så att jag spelar in ändå, fast jag har lite seg röst. Det är ingenting att bry mig om, det här med att man är lite seg och sådant ju. Folk vill att jag ska vara den här snubben. Som jag just så ansiktet komma igenom masken, kolla. Så då får jag väl vara den här snubben då ett avsnitt till i alla fall innan jag går tillbaka till mina favoritsnubbar. Frågan är, vad ska vi göra? Ja, jag har pratat om det här new case available hur många gånger som helst. Så att vi får väl påbörja den då. Varför blir folk inte rädda för mig att jag har ett vapen där? För att av någon anledning kan jag inte ta ner det. Pistoler kan jag stoppa ner. Oh, coolt, där står någon där uppe. Det har jag aldrig sett innan. Vad häftigt. Jag vill dit. Hur kommer man upp dit? Om jag springer upp. Nej. Då kommer jag in på våningen under honom bara. Fan, nu vill jag upp där. Där står också folk där. Vad häftigt. Vilka detaljer egentligen. Så att de har tänkt på sådant. Det är rätt kul faktiskt. Riktigt kul. It's so cool, yo. Very, very cool, yo. Can I help you? Ja. Det var någon som undrar hur kommer jag säga att jag alltid får min sån här. För att jag har valt så här. Sätt Valé. Sluta prata när jag pratar. Sätt Valé vehicle. Ni ser den gula knappen där nere. Den har jag valt. Och just därför så får jag alltid den när jag... Nej. Jo. Får se vad det här är för. De har blivit mycket svårare uppdrag nu. Än vad de var tidigare. Så att vi hoppas att det går bra för mig. Vi hoppas att jag pallar min förkylning och så också. Folk undrar varför jag kör med motorcykeln hela tiden. Det är till och med någon som blir arg på mig för det. Grejen är att jag har... man får köra bilar så väldigt ofta när man kör... när man gör quest och så. Jag tyckte jag såg något på minikartan. Det är därför jag saktade in. Minimappen heter det, inte minikartan. Okej, jag ska in. Oh, jävlar vilken fart han hade. Som... Innan jag går in här så kan jag säga det. Jo. Här ska jag parkera. Där. Man får bilar i så fruktansvärt många uppdrag. Vilken fin bakgrund där är för er som gillar det. Frisky. Så att jag väljer då att köra motorcykeln eftersom man helt enkelt inte får köra den så ofta annars. Så då väljer jag att ha den mellan uppdragen eftersom man oftast har bilar i uppdragen. Så, vad ska jag göra nu då? I have something for you. Ja, vadå? Dead triads, 6 of them in the past few months. Mm-hmm. All found by the water. Mm-hmm. All sliced open. Mm-hmm. What do the investigators think? What investigators? You think HKPD puts a lot of effort into solving dead gangsters? So what, they're not people now? Fult när munnen glitchar genom masken. Jag ska byta snart, kan inte med det. And way. Uniform officers on the scene say at least one of them is from your crew. Positive? Keep your head on straight, officer. HIV positive? Keep your eyes open. Are you sure? Va? I've never heard of Loki. I've never even heard the name. Who heard of a triad named after a Norse god? Someone in your department is dipping into confiscated dope, lieutenant. Okej, nej. Så då skulle vi väl iväg igen. Ursäkta min röst. Nej, jag tänkte väl. Får jag inte gå? Jag vill ju gå nu. Får jag inte gå någonstans? Jag lyssnade faktiskt. Jag satte helt andra tankar. Jag kan säga det att när jag är sjuk så är det som att jag är full. Jag blir groggig och konstig. Final kill, serial killer. Okej. Men jag får väl ha den här lite till. Den här idiotuniformen. Oj, här ska jag svänga.
som jag egentligen inte tycker om. Jag gillar Monkey King bäst, men det var massa gnäll på den också. Jag fattar inte varför man inte får ha kostymerna och kläderna som man vill när det är jag som spelar. Tänk om någon hade suttit bakom er och bestämt allting som ni valde att göra i spel. Wow. Kör ju så sakta. Är det bara för att jag har börjat titta på den här lilla kartan? Hela tiden. För att se om jag hittar någon... vad heter det? Ska jag råna den på vägen? Nej, jag pallar inte. För att se om där är hemligheter och sådant. För att det... Så flyttar jag. Det är någonting som jag har missat väldigt mycket av. Men hur jävla långt ska jag köra? Så, då... Oj! Då är vi nästan framme. Jag måste ju släppa handkontrollen för att starta inspelningen igen. Det har blivit påkörd ett antal gånger när jag gjort det. Ja, oh, se där en sån där. Lär sig slåss-staty där någonstans. Men nu ska jag ju... Nu tittade jag inte alls på vart jag skulle. För att nu fick jag ögonen på den där. Jaha, där. Wow. Lugn kameravinkel. Så, här. Get a disguise. Vänta, jag ska bara parera. Jag ska bara parkera min båge här. Ingen som rör den nu, hoppas jag. Den har ju blivit stulen en gång och då blir jag väldigt, väldigt irriterad. Get a disguise. Oh, undrar om man kan klättra upp där. Nej, det är inte Assassin's Creed. Vilket jag aldrig har kört faktiskt. Jag har köpt ett, men det fick jag inte fungera. För det är också ett Origin-spel. Jag har problem. Jag hade ju redan poliskläder på mig. En grej. Tycker jag är lite... Ja, här trappar jag. Tycker jag är lite... Jag vet inte vad jag pratar om. Jag vet inte varför, men Assassin's Creed-spel... Jag får dem sällan att fungera och det är jätteirriterande. Convince the capo to leave. Bomb squad. Have you seen anything suspicious, officer? What? No. Is there a bomb? Could go off at any minute. I'm guessing the blast won't go more than a few hundred meters. Excuse me. I forgot something in my car. Oh, fegis. Enter the warehouse. To find some shit. Enter the warehouse. It's where I'm looking for it. Och jag tänkte springa och leta efter den där idolen. Men den är ju liksom uppe någonstans bakom en backe där. Så det var kanske tur jag inte gjorde det. Vad håller ni på med där? Ska jag försöka undvika dem eller vad? Och det är ju mer saker där uppe. Jag kommer aldrig ihåg var det är när jag tittar så sen efter uppdragen. Vad går in här? Spännande. Vad är det jag ska hitta här inne? Men gå in då. Ja, den blinkar att jag ska gå in här, ja. Jaha, nu så. Ah, bara det inte blir tjoto. Alltså, varför kan jag inte bara använda deras kort istället? Nu ska vi ta kort på den här. Kameran är LT, är det den? Ja. Så, och... Klick! Det var ju inte så bra fokus som det var på min bild. Men jag antar att det duger. Jaha, jag tar kort på en och sen undersöker jag en annan. Va? Vem? Jag ser ju inte. Jag känner inte igen han. Var det han bästa kompisen eller? Nej. Jag känner inte igen vem han är. Undersök den också. Är det någon som börjar hoppa levande så skiter jag kanske på mig, bara så ni vet. Och då måste jag pausa för att gå och byta byxor. Son of a bitch. Someone did surgery on these guys. Snälla var död. Everyone the same. Okay. No ordinary serial killer. Okay. Organ harvest. Jaha, det är såna då. Return the uniform to the police van. Och vad ska gå fel nu? För det här kändes ju... Ja, men var kom... Jaha, är det här jag ska gå? Jaha. Men varför... Ja.
Så, kan vi jogga här utan att det är någon som stannar mig och säger att du är misstänkt för att ha ätit grodor. Är det ingenting, hemligheter och sånt? Ja, det här har jag varit, för där har jag tagit en sån där sak som där var en sak som den saken var där. Men det där var ju skitlätt. Varför är jag så nervös? Jag vet inte. Kan vara så att jag har lite febersvettningar, så att det är därför. Okej. Okay. Drar vi upp gylfen och så. Varför kunde jag? Det här är ju... Ja. Det står ju faktiskt inte SWAT eller någonting på den. Jag får ringa till Tang. Tang, it's Wei. What did you find out? Vincent. They got Vincent. I'm sorry. I know he was your friend. What are you gonna do next? All the victims were Sun Anyi. All had an organ removed, cut right out of it. And you're right, this isn't just about murder. No. What's your next step? The removal looks professional. A surgeon of some kind. I'm gonna look into the hospital records. If somebody's stealing organs, they gotta be using them for something. All right. Keep me informed. Nej. Va? Connecting? Vad gör jag nu? Jaha. Det var en sån där. Jaha. Ja. Nej, men det var ju... Det var ju lätt. Va? 1200. Ja, det var ju lätt, så det är väl därför, men ändå. Håller han för öronen för att min motorvrom låter för mycket? Oj, tutan. Nej. Early grow. Oh, vad det finns många såna här. Okej. Tar vi lite pengar på vägen här. Väldigt spännande. Fick in första koden. Intressant. Vi snurrar här. Fick in andra kod. Fuck. Nej! Hur jäkla snabb är jag? Nej, men vad? Var är det någonstans? Här. Så. Och jag fick 20 000 spänn. 20 000 kronor. Jag glömde den här, så var det långt där uppe någonstans. Jag körde fel och hamnade lite vilse. Som alltid. Det märks att jag är orienterare, va? Eller har varit. Nej, jag var frisk. Fan, kommer jag ut nu igen? Nej, men vi stannar väl och slåss lite här också. Vem vill börja? Du? Oh, det brukar vara han med svarta mössan eller svart hår som börjar alltid. Han som är till höger nu. Det brukar alltid vara han. Jag vet inte varför. Så, nästa. Han brukar tåla lite mer stryk. Så att då ger vi han lite mer stryk. Hej! Sluta parera, ditt jäkla tomtebarn. Så. Va? Vem är det fler som är ute efter slåss? Eller vad är det som jag hör? Skrik i bakgrunden här. Okej, inget hacka, utan bara låt mig... Det är så onödigt, för att de är så... Det är liksom ingenting som man gör fel på och liksom behöver göra om. Alltså, de är alldeles för lätta. Vad fick jag nu? 20 000 spänn igen! Fan vad rik jag är, dags att köpa en bil. Jag såg någonting här inne som jag ville... Jaha, oh, där står en sån jäkel här. Han ska vi inte bråka med. Utan vi kör vidare. Vad står ni där för? Fan, snygga bilar finns. Så, då fortsätter vi jakten på den här seriemördaren. Som jag har en liten misstanke att det kan vara Bengt Arg. Ifrån min Sims-serie. Vad ska jag upp här och göra? Wee! Ah, snyggt parkerat. Det är så man ska göra. Get the disguise from the ambulance. Ambulansor. På 70-talet. Så var det en låt från ett lokalt band som gick så här. Tut, ambulansen kommer. Tut, ambulansen kommer. Och den gick så i 2,5 minut. Det var det enda de... Ja, men det är ju rätt normalt att ha en sån för ansiktet när man inte opererar. Och den gick så i 2,5 minut låten. Tut, ambulansen kommer. Det var en gång så ändrade de och sa, fan vad den kommer. Så, ja, men då hade jag ju hittat den här fighting-saken här ändå. Som är där. Wei, va? Vem? Varför känner alla mig?
Varför känner alla Swedak? Alla känner apan, apan känner ingen. Typ. Så, jaha. Undrar om här är någon hemlighet i något av de här som man kan hitta. Det hade varit väldigt kul. Another hit and run. Another hit and run. Prata inte engelska. Åh, oh, titta här. Vampyrernas hemlighet, höll jag på att säga. Deras... vad heter de här matautomaterna? Va? Oj, oj, oj. Habit of challenging doctors, nurse. I'm saving lives. What are you doing here? Sorry, doctor. My apologies. Oj, så jag var inte alls beredd på det. Jag bara går under och utforskar nu. Men tydligen så ska vi leka lite med datorn här. Hacka systemet givetvis. Men gör det då. Jag tryckte på Y. Så är jag. Duktig apa. Och det har inget rasistiskt med att göra att jag sa apa, utan det är för att jag brukar spela som Monkey King. Jag hoppas att... oh, fuck. Jag hoppas att denna inte blir så svår. 4, 5, 6. Gud! Då ska den vara 6 och frågan är vad den ska vara. Härligt! Varför har de en sån här på nedersta våningen? Nej. Jag hatar när det är på tid. Jag vet inte alls vart jag ska. Nej, det var ingen... jo, här! Typ fan, det är ingen dörr. Så, oj. Jag hoppas jag har gått om tid i alla fall. Nej, inte såna här. Jag har ju ingen rörlighet i mina tummar. Så, åh, de här har jag svårt för. 79. 125. 70. Ah! 70... jag hittar inte den igen. Åh, oh, härligt. Oh, jag tystnade lite där, jag blev lite nervös. Det är bra att jag började skruva innan han har satt på den. Så, check the doctor safe before... Nej. Inte mer. Var det därför jag hade så gott om tid på mig? Vad ska vi göra här för att hacka då? Är det sån här snurra höger och vänster grej? Ja, börja med hög... Oj, jäklar, det gick fort. Så, får inte göra för fort denna gången. Så... båda tur. Det är rätt bra att han vet hur lång tid det tar innan han är tillbaka. Så, vad har vi där? Jäklar, det var inte det lilla. Vad gör du med att möta 18K Red Bull och säga? Motherfucker. Killing Sun Onion guys just to get organs for an 18K ring. Return the disguise. Okej, jag är klar. Oh. Tralalalala. Jag trollade och fixade. Och jag är en doktor. Doctor, give me the news. I got a bad case for loving you. Som sagt, jag blev väldigt yr när jag är febrig och förkyld. Hon var inte liten. Nej, det var en han. Ja, tack för att ni lämnade dörrarna öppna till mig. Ursäkta, men jag har inte lyssnat på vad du sa till henne nu, men jag får väl reda på vad jag ska göra snart. Så, och så lyssnar vi på blixtlåset igen. Ja, där kom det. Ja, oj, vad händer nu? Ja, visst, jag är klar. Någonting mer jag ska göra? Inget mer. 1200. Vad är det för? Oj, där ligger en sån där borta. Den har jag helt missat. Det är bara för att det inte är några såna här fags att slåss med i närheten. De brukar ju alltid stå runt sådana. Och så det här igen. Jag börjar tycka de är tråkiga. Rätt ut sagt. Ja, men man har gjort det rätt många gånger. Oj, var någonstans vi... här. Så är jag. Vad fick jag? Va? Jag tycker faktiskt att vi ska göra så här att vi...
Min motorcykel är kvar. Helt fucking otroligt. Jag tycker att vi ska åka till någonstans där vi bor. Något hus. Har jag något hus någonstans i närheten här? Visst ska vi ha en här uppe. Ja. Så. För att prova kläder. För att se vad det är för kläder vi har fått egentligen och hittat. Så, då är jag hemma. Och nu har jag provat SWAT-team-kläderna, vilket någon ville. Jag tänkte se här om vi kan köra någonting helt eget. Nothing. Jag kan ha bara överkropp, men det har ju på någon annan outfit här. Midnight Riders. Någonting the best. Någonting in rock. Det står... Det står ju ner till höger också. Det står ju... Nej, jag kunde inte ta fram musen nu. The best pyrotechnics tour in rock. Ja, men den gillar jag ju. Jag ska faktiskt ta på den. Men vi måste se vem mer finns. Left for dead. Coolt. Bullshifters. Och det där är väl Portal, ja. Ja, häftigt. Fortress 2. Vad är det? Varför får jag en massa såna? Oj, ja, där får man en liten bonusgrej. Det var inte så många roliga jag hade där ju. Har vi något? Och den får jag ju plus 5 i melee damage. Vi tar dem så länge så jag kommer ihåg den. Men jag vill det var så fult så att jag diggade. Vita byxor. Kalsonger kan jag springa in. Nej, vi kör på den. Skor då. Där får jag också en sån här melee damage. Men jag har inga sån här lila. Det är ju snyggt här. Oh, plus 10 melee damage. Bonus police. Det är många. Jag får barfota kan man vara. Man kan alltså springa omkring och bara kalsonger. Ja, vi tar den. Melee damage. Hatta, har vi någon... experience the medic, be the pig. Och den var liksom cowboyat. Vad fan är det? Nej, vad roligt. Alltså, jag har sån lust att ha så här. Men det tråkiga är i scener där man vill se mitt ansikte, så ser man inte det. Jag kan ju ha de här under då ju. Men vänta, då måste jag ju... Jag måste ta av hatten tillfälligt bara för att se hur de ser ut. Okej, så ser de ut. Ja. Klocka kan man ha på sig. Wear this accessory to receive 10 i face. Men alltså det är skitsamma egentligen, för att jag har väl fullt på face tror jag. Och jag har väl ingen annan sån här... Jag grapplar sällan. Därför har jag inte kört den. Increase damage. Oh, jag har kört. Ja, men det är den jag brukar. Detta är min favorit. Shaolin Warrior. Den ska jag köra när jag ska köra en DLC. Kanske ett nästa avsnitt, men nästa igen. För nu måste jag ju ha den som jag har nu ett avsnitt. Oj, där bytte han inte. Den här har jag inte brytt mig om alls faktiskt. Inte. Det är ju säkerligen folk som vill jag ska ha den. Men nej, jag känner inte för den så att... Och den här har jag funderat på eftersom det är Bruce Lee. Har väl det någon film den? Läs texten. Suitable for practicing martial arts or ambushing rogue bananas. Och sen den har jag testat lite som hastigast. Den har jag testat. Men in Black var rätt cool faktiskt också. Men... och sen var det Munk outfit som jag fått från någon quest. Och den här har jag fått från någon quest tror jag. Ja, nej, men vi kör väl den här. Hårdrockströja och härliga pösiga jeans med ett grishuvud. Är det någonting vi hinner göra nu innan det är dags att avsluta förresten? Ja, det fanns det, men jag tror att telefonen ringde eller någonting. Jag vet inte, varför... Varför sa det pling, pling, pling att jag skulle trycka upp telefonen? Jag har inte den blekaste. Här är en drugbust precis på andra sidan huset som jag tänkte vi kan avsluta med för att testa lite här. Om flytta. Hopp.
Oh jävlar vilken kö. Men det skiter jag i. Jag kör på trottoaren. Stoppa vägdöden, kör på trottoaren. Det är inte så man säger. Ska vi se, jag har ju ingen riktig. Oj. Här har vi grapplers och allt möjligt. Då hade jag behövt komma ihåg de här som jag lärde mig här om avsnittet. Knivar och skit också. Han parerar en massa. Knivkillen igen kände jag på mig. Du har en kniv, vad fan slår du för? Oj, satan, han var ju bra på det här. Så, nej, jag ska inte ha någon jäkla kniv. Men här är sådana biff och bacon snubbar också som jag måste få ner någorlunda snabbt. Ja, men det här gick ju bra. Istället för Monkey King så kör vi... Hej! Hej! Oj, han. Satan, vad många här är. Johan. Men vad fan var det? Fan. Vad hände där? Så är det, nu har jag face. Nu är det bara att slå. Ska han också? Ja, det skulle han, tänkte han. Men det skiter jag. Försök icket med mig, du. Är det fler? Fuck, jag trycker fel. Oj. Nej, han är en sån. Jag hinner aldrig dem, Fan, det går ju inte bra för mig. Så ja. Upp. Så. Det går inte bra alls. De är dåliga på att parera de här i alla fall. Men de tål ju hur jävla mycket. Fuck B. Nej, den här gången jag tryckte på B. Så. Snälla, var död. Det här gick inte bra. Aj. Aj. Fan, fel. Jag är det går inte alls bra. Jag ska nog inte spela när jag är sjuk. Okej, det är inga såna. Jag kör Shaolin-tekniken nu. Så ja, nu har jag sån här. Igen. Ja, men då ska jag ha min favoritdräkt egentligen. En till bara. Spring då. Spring då, fan. Pungspark. Oj. Det där var inte lätt alls. Hack the camera. Nej, inte än. Först ska vi hacka denna. Tror jag tyvärr. Ja, samma sån här igen. De är ju så urtråkiga att jag pallar inte med dem en enda gång. Va? Jag råkade... Nej. Jag tror att jag scrollar åt fel håll. Jag tror inte jag var vaken. Oj, det var ju lätt, för engelsk skull. Och så fick vi nya kläder. Counterfeit J. Ragbag. Och sen, då ska vi se, kameran är någonstans här. Jag brukar följa de här trådarna innan med, alltså, så. Men det är lättare när man ser dem på minimappen. Hackar vi den här. Nej, jag ska ha min favoritoutfit, helt klart. Jag ska inte ha de här, hur coola de än ser ut, för att de... Det blir inget bra av det. Oj! 4 och... 0 och 5. Woho! 7! 8! Det är väldigt ofta en 8 med, har jag märkt. Så, men då drar vi hem igen och... Jag tycker det är så jäkla kul det här. Där var 9 personer. Runt hörnet. Där var 9 personer. Och... jag fick slåss som en galning. Fick jag göra. Men så kommer det roliga. Det är när man sätter dit dem.
Jag har inte lärt mig att köra, så att sluta du klaga. Jag har aldrig lärt mig att köra. Jag har aldrig kört. Jo, jag har kört en bil någon gång, men jag har aldrig. Jag har inget körkort. Då ska vi se här. Var är min dator här? Är det den? Nej. Var är min... Är det den datorn? Eller vänta. Här är en sån här stor här på väggen. Den var det, ja. Jag har inte gjort det från den här lägenheten än. Då ska vi se här. I... Jag skallade. oj, jag har inte gjort någon här uppe. Då ska vi se nu om vi kan sätta dit honom. Zoom är... Är det du? Är det du? Jag har ingen riktig aning hur de här går till, men jag brukar... Jag brukar bara vifta runder. Undrar varför det är tid uppe till höger så man kan misslyckas med de här. Se, det var 9 stycken som anföll mig. Kämpade så svin. Där kommer en liten polis med ölmage och sätter dit dem direkt. Alla bara springer sin väg. Nej, nu ska jag göra så att nu ska jag faktiskt köra lite off-cam. För att jag ska köra ett gäng såna här. Ska jag göra. Och jag ska byta outfit. 1, 2, 3, 4, 5. 5 sådana ska jag köra, sen ses vi igen när jag har gjort det. Adjö. Ta ett lugnt, ta ett hårdrock. Hejsan.